För att börja förstå dig på fotografi är det en massa ord du måste lära dig. Några av de vanligaste kommer jag att förklara i den här filmen. Häng med här! Hej och välkommen till Fotografins grunder. Jag heter Urban Anjar. Varje yrke, hobby, hantverk eller skolämne har sina speciella facktermer och sin jargong. Här är några ord som du som nybörjare snabbt behöver bli kompis med. Just i det här avsnittet koncentrerar vi oss på orden. Inte på hur man gör eller hur det funkar. Det tar vi i andra avsnitt. Så se till att inte missa dem. Gilla, prenumerera och klicka på den lilla klockan så hittar du då dem också. För att börja fotografera så behöver du en kamera. Jag tror inte jag behöver förklara det ordet just. Men det finns olika sorters kameror. Den här, det är en kompaktkamera. Det betyder inte nödvändigtvis att den är särskilt liten. Men kamera och optik sitter ihop. Jag kan inte ta loss det här objektivet. I alla fall inte på något sätt så att jag får ihop delarna efteråt. Som sagt, var kompaktkameror kan vara stora och små. Men de har nog från början fått sitt namn från att de oftast är ganska små. Sen har vi en systemkamera. Och den kan man bygga lite som man vill. Den består av ett kamerahus och löstagbar optik. Ibland är andra delar som sökare eller filmmagasin eller sådär också löstagbara på en systemkamera. Och systemkameran kan du då anpassa mycket mer efter dina behov. Men också kanske efter vad du har råd med och sådär. Kamerahuset innehåller ju då som sin viktigaste del en sensor. Det är sensorn som fångar in ljuset. Och på sensorn finns det en massa små ljuskänsliga elektroniska komponenter. Och den skapar bilden som en mosaik av pixlar. Och ofta består den där mosaiken av miljontals pixlar. Det är därför man pratar om megapixel. Nu tycker jag att man pratar lite för mycket om megapixel. För alla moderna kameror och de flesta ganska omoderna också har tillräckligt många megapixel för vad de flesta av oss vill göra med kameran. Så det är lite överreklamerat, men det är ändå ett begrepp man ska känna till. Sensorn, alltså den där lilla kiselbrickan som sitter i kamerahuset, finns i olika storlekar. När man fotade med film och kemi och sådär, då fanns det storformat. Det har vi inget när det gäller digitalt. Men vi har mellanformatskameror med en ganska stor sensor. Och sen har vi fullformat som har en sensor som är lika stor som småbildsfilmens yta. APS-C som är lite mindre och Micro Four Thirds som är ytterligare lite mindre. Objektivet är det som då bildar bilden på sensorn. Vi kallar det för objektiv, eller glugg, eller glas. En del säger lins, men det är lite fel egentligen för att ett objektiv består av en hel massa linser. Åtminstone en handfull linser i ett vanligt objektiv. Ganska ofta betydligt fler. Och de där linserna är då hopmonterade på ett sätt att de kompenserar för varandras fel och brister för att göra en så skarp och rak och fin bild som möjligt. Hade man haft bara en lins så hade nog bilderna blivit rätt vissna. Det finns olika sorters objektiv. Ett vidvinkelobjektiv tar med väldigt mycket i bilden och funkar ofta när man kan jobba väldigt nära sitt motiv. Sen har vi teleobjektiv som tar med ganska lite eller ibland väldigt lite bildvinkel. Och sen har vi normalobjektiv som är lite mitt emellan, varken vidvinkel eller teleobjektiv. Ett objektiv har sin brännvidd och brännvidden förstår vi kanske enklast om vi tittar på en enkel lins. Det här är säkert någonting de flesta av oss har experimenterat med, att
tända eld på ett löv eller en bit papper eller någonting med ett förstoringsglas. Och avståndet mellan linsen och lövet när vi får det så där varmt och så det börjar ryka, det kallas för brännvidden. Eller focal length på engelska. Därav bokstaven F som brukar beteckna brännvidden. Det finns olika sorters objektiv. Det här är ett fast objektiv, det vill säga det är 23 mm oavsett vad jag gör med det. Sen finns det objektiv som har en föränderlig brännvidd och de kallar för zoomobjektiv. Men just detta är fast, så det är 23 mm hur man använder sig. Objektiven har också en fattning som motsvarar fattningen på kamerahuset och gör att tyvärr så är det så att man ofta måste hålla sig till objektiv som är gjorda för just den kamera som du har. Det är ganska sällsynt att man kan byta mellan märkena och ibland är det även inom ett och samma märke att man har olika fattningar för att man har tekniken förändras och då väljer man en ny fattning och då passar inte de gamla objektiven. Alltså, i alla fall inte utan vidare. Ibland går det att lösa med en adapter och sådär, men det går inte bara rakt av. Sen kommer vi in på det här med exponering. Vi har ljus som studsar från vårt motiv och träffar kamerans lins och så småningom tar sig in till sensorn längst in i kameran. På vägen in där så passerar ljuset en dammlucka som kan vara mer eller mindre öppen. Och sen kommer något som funkar som en rullgardin ungefär. Som öppnas ett tag och stängs igen. Och därmed också reglerar mängden ljus man släpper in. Och så kommer ljuset fram och träffar sensorn. Och när det väl har gjort det så kan man ändra på förstärkningen av signalen från sensorn innan man gör om det till en bild. Den där dammluckan, den kallas för bländare och är alltså ett någorlunda runt hål mitt inne i objektivet och vars storlek du kan ändra på. Eller som kamerans automatik ändrar på. Så kommer vi fram till den där rullgardinshistorien som vi kallar för slutare. Och ja, den funkar inte riktigt som en rullgardin, bara nästan. Tiden som vi har öppnar den här rullgardinen eller slutaren kallar vi för slutartid eller exponeringstid. Och förstärkningen av signalen från sensorn kallar vi för ISO. Och tillsammans styr bländare, slutartid och ISO exponeringen. Så att vi släpper in lagom mycket ljus så att bilden blir möjlig att titta på. Objektiv har en viss ljusstyrka och det är alltså den maximala bländaröppningen som funkar med just det objektivet. Här står det någonstans 1:2 och det betyder att det är bländare 2 som är den maximala öppningen på just det här objektivet. Och ibland är det eftersträvansvärt att ha en så stor ljusstyrka som möjligt. Men samtidigt så påverkar det prislappen på objektivet och även gör det ofta lite större och tyngre. Nästa grej vi ska prata om är komposition. Det låter lite snobbigt sådär, men det är egentligen ganska enkelt och någonting vi gör varenda gång vi tar en bild. Det vill säga först väljer vi vad som ska vara med i bilden. Och väljer bort sånt som vi inte tycker hör hemma i bilden. Och sen väljer vi var någonstans i bilden motivet ska hamna. Och det gör vi ofta ganska enkelt genom att vicka lite grann på kameran så får vi
motivet antingen mitt i bilden eller i ena kanten eller vad vi nu föredrar för någonting. Den vi plåtar, om det är en person i alla fall, brukar vi kalla för modell. Modell kan ju också vara ett yrke, men de flesta modeller vi plåtar är ju kompisar, vänner, släktingar och så vidare. Och man behöver inte se ut på något speciellt sätt för att vara en modell. För att få modellen att bli så bra som möjligt på bilden så ger vi som fotografer ofta lite instruktioner. Ställ det där, titta ditåt och så vidare. Jättebra, snyggt. Ja, håll kvar där. Det kallar vi för att posera modellen. Du kanske är van vid att använda ordet posera på ett annat sätt. Men som fotografer tar vi oss friheten att säga att vi poserar våra modeller. När vi då har poserat modellen eller ställt upp någonting annat framför kameran så vill vi fokusera. Och det betyder att man ställer in skärpan. Och det gör man oftast på det man tycker är viktigast och intressantast i bilden. Och vi kan ställa in skärpan med automatik eller manuellt. Eller ofta är det kanske så att vi har en automatik men vi behöver hjälpa den på traven. För automatiken vet ju inte vad du tycker är viktigt i bilden. Men du fokuserar i alla fall. Den bästa möjliga skärpan får du bara precis där du har fokuserat. Men du får ganska hygglig skärpa en bit framför och bakom fokus också. Och ibland får du ganska långt område med hygglig skärpa. Och det kallar vi för att vi har ett långt skärpedjup. Och i andra fall så är det ett lövtunt område som har hygglig skärpa. Och resten blir rejält suddigt. Och då talar vi om att vi har kort skärpedjup. Långt skärpedjup och kort skärpedjup är inte självklart bra eller självklart dåligt, utan det är olika i olika bilder vad du vill ha för någonting. Så det är ett av de här besluten man fattar när man tar en bild, om man vill ha ett kort skärpedjup eller om man vill ha ett långt skärpedjup. Men ibland kan det också vara så att omständigheterna tvingar en att ska du ta någon bild här så blir det kort skärpedjup till exempel. Vi talade ju om den där rullgardinen som heter slutare. Den har alltså öppet en viss tid. Ofta en ganska kort tid. Men om motivet ändå hinner flytta på sig under den där tiden, då får vi något vi kallar för rörelseoskärpa. Och det är inte heller självklart bra eller dåligt. Ibland kan det vara ett sätt att just visa att saker rör sig. Och ibland tycker vi att det är störande. Ljuset är ju någonting som är viktigt för oss fotografer. Ja, det är ju helt avgörande att vi har ljus, men ljuset har också olika kvalitet och karaktär. Ibland har vi något vi kallar för hårt ljus. Ett hårt ljus, det kommer från en liten punkt långt bort. Eller så liten behöver den inte vara heller. Solen är ju fullständigt enormt stor. Men den är så himla långt bort också så att vi som fotografer tar oss friheten och kallar den för liten. Och ljuset från solen, om det inte finns några moln på himlen och sådär, blir väldigt hårt. Tycker du att det är svårt att se skillnad på hårt och mjukt ljus? Titta gärna på skuggorna. Här har vi en ganska bestämd skugga under objektivet till exempel. Sen kan vi ha mjukt ljus. Och det kommer då från en stor ljuskälla ganska nära. Eller det kan vara så att det är hårt ljus som man har låtit studsa på någonting. I det här fallet studsade det på ett vitt paraply. Och när det då får chans att studsa runt lite grann så blir ljuset betydligt mjukare. Vi tittar på skuggan här så är det i och för sig en tydlig skugga men inte särskilt hård. Ibland pratar vi fotografer om befintligt ljus och det är helt enkelt det ljus som råkar finnas på plats där vi
tar bilden. Det kan vara lampor i taket och det kan vara solljus som kommer in och så vidare. Men det finns där utan att vi fotografer gör någonting speciellt. Sen kan vi använda konstljus, oftast blixtar, för att belysa när inte ljuset räcker till eller är som vi vill ha det. Vi har också en sak som vi kallar för vitbalans och ett ord som hänger ihop med det som heter färgtemperatur. Ljus har olika färg kan vi konstatera. Har många inomhuslampor och även stearinljus och sådär har ett gul-orangeaktigt ljus. Medan solljuset är betydligt blåare. Från början uppfattar vi kanske både lampan och solen som vita. Men träna lite grann på att se, så ser du nog ganska snart att det är olika färg. Men ögat är ganska bra på att anpassa sig till den färg som det råkar vara, medan kameran ofta är betydligt sämre på det. Så att ibland kan man behöva ställa in det där med vitbalans. I en digital kamera sparar vi bilden som filer på ett minne. Och det vanligaste är att man använder ett SD-kort. Det är alltså inte ett idolporträtt av Jimmy Åkesson. Utan det är Secure Digital står det för. Men man nämner det oftast bara SD-kort. Det finns andra kortmodeller också som man använder i vissa lite äldre kameror och några lite nyare kameror. Men SD-kortet är ganska dominerande. Och det kortet kan du sedan flytta över i din dator eller också behöver du en kortläsare för att kunna läsa in bilderna i datorn. Man kan ju naturligtvis också koppla en sladd emellan dator och kamera. När man har kommit hem med sina filer och fått över dem i datorn så en sak man ofta vill göra är beskära sina bilder. En del säger croppa, crop heter det på engelska, men beskära är ett alldeles utmärkt svenskt ord. Det kan vara för att ta bort saker som har hamnat i bilden som man inte riktigt vill ha med. Det kan vara för att man vill ha bilden i ett annat format, ofta för att man ska anpassa till en trycksak eller en ram man ska sätta upp bilden i eller någonting annat, så behöver man beskära bilden. Eller bara för att man får lite snyggare proportioner när man har beskurit. Okej, nu har vi nog gått igenom tillräckligt många ord för att kanske titta på den här filmen en gång till och repetera. Det här var i alla fall allt från Fotografins grunder för den här gången. Som sagt, glöm inte det där med att prenumerera. Vi ses här snart igen. Hej då!